Peter och jag har varit med om kvällens show när Robert presenterade sina trick och drog sin föreställning om Fitzgeralds specialiteter och finesser. Kan man säga så här, det var absolut fantastiskt. Det finns inget skäl för att inte engagera mina rekommendationer. Vad fan gjorde du med citronen? Hur fick du in hundringen i citronen? Hur lyckas du med det? Det är en fråga. Ja, hejsan. Vi fick uppleva Robert Ace då på eventet med Gunnebo. Och det var en upplevelse. Jag trodde inte på det från början, men jag fick uppleva det själv. Så var det en extra kick i festen. Det var häftigt. Jag tackar. Ace, tack Robert Ace. Var en kanon. Det var det bästa som jag har sett på morgonen. Jag hoppas det kommer fram i framtiden. Det var väldigt bra. Mycket bra. Show, it was really incredible. I couldn't totally understand what he said in Swedish, so I focused on what he did with his hands, and still there was no way that I could see what he was doing, and he just picked things from people, and that was so nice. Real good show. Thank you.